Ska träna bra här så här. Oj, där är en grusning. Ser vi där ute. Med basen kanske. Jag vet om det är en skär. Och fortsätter. Fortsätter. Vinklar den här så svänger det i taget. Följer positionen lite grann. Bra sväng där Sara. Mycket bra vinklar i knäna. Super. Så här är sagt vad vi tränar på. Gå till. Kul att se. Sara kom som han sa, för 2006 kommer ni här in mot mål och hon gör en bra tid på det. Har fått upp positionen mycket bra här nu. Vi får se om hon får till vinklar här branten också. Vågar vi? Jajamensan, Sara Kongsholm, född 2006, även hon. Mycket bra åk. Vi ser att positionen är bättre och mycket stadigare. Får bättre fäste i ytterskidan. Nej, var det struligt, men det gick bra ändå. Hon räddade upp sig. Sara Kongsholm, han sa. Född 2006 från Sundsvalls Dalanklubb. Och när man är så ung, då åker man sällan så långa banor. Så nu är hon väldigt trött, tror jag. Tack så mycket, Sara Kongsholm. Och jag misstänker att du är lite trött, eller hur? Jajamän. Och vi har alltså föråkare C-banan som heter Sara Kongsholm. Ska vi se vad Sara kan göra. Och vi har haft lite jobbigt för ungdomarna här nu i föråket. I branten har väl runt. Och sen efter vertikalen så måste man lägga upp ordentligt så att man kommer in i rätt linje. Ska vi se om ungdomarna klarar av det här i tävlingen. Här är Sara Kongsholm. Ja, Sara klarar det galant. Oj, vilken åkning av Sara Kongsholm för 2006. Oj, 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 vilken åkning. Man kan alltså åka så här. Jajamensan, Sara. Oj, vad fint hon åker. Otroligt bra åk där av Sara Kongsholm som klarar banan galant där. Alltså, inga problem. Om man lägger upp linjen ordentligt. Bra åkning här, vinklar Sara. Tack så jättemycket Sara Kongsholm och mycket vacker åkning med bra vinklar där det var som rundast. Vinkla. Thank you.